Ska vi kicka igång direkt? Kolla här. Johannes Brost, som jag har förstått, gick ju bort i början på detta år. Riktigt tragiskt. Men jag vet ju att ni har haft en relation tillsammans. Hur var den? Den var ju fantastisk på många sätt, därför att vi träffades i New York och vi hade jätteroligt. Det här var år 88, om jag inte minns fel. Och då bjöd han mig på en resa till Västindien. Så vi åkte till St. Lucia, en fantastisk ö. Och det första jag gjorde när jag kom dit var att ramla på massa stenar som var vid havet. Och jag bara, vad härligt! Så direkt ramla. Och fick världens jädra blåtira. Jag visste. Wow. Så att han sa, nej, jag kan inte gå ut med det. Det ser ut som om jag har... det ser ut som om jag har beaten you up. Att jag är jävla wife abuser eller någonting. Men hade du inte på dig solglasögon som en riktig Hollywoodstar? Vi struntade i det. Vi hade för roligt för att tänka på att jag hade blåtira. Men ni kom varandra ganska nära. Ni dejtade där ett tag alltså? Ja, vi var tillsammans. Och var tillsammans även när vi kom tillbaka till New York. Han hade ju skrivit en hel del ofördelaktiga saker. Jag såg det. Och han ångrade sig för han vet att det inte var riktigt sanning. När vi träffades i Frankrike på Fångarna på fortet. Då sa jag till honom så här: Johannes, när jag publicerar min bok och skriver om dig så kommer det bara att vara fina saker jag skriver, sa jag. Och då skämdes han och kände sig så ledsen över att han hade skrivit på det viset. Så att han hade sagt till casting och andra producenter att hur kan jag ändra på detta? Jag vill ändra på det. Och det gjorde han till slut då? Nej, det fanns ju ingen tid. Han var mycket, mycket sjuk. Okej, men han bad i alla fall förlåt som det är. Det är väl det som är viktigast. Ja, det var så vi försonades och jag förstod att han var mycket sjuk. För att man såg det på honom. Han vägde ju väldigt, väldigt lite. Han var som ett skelett och det är klart han hade ju en dödlig sjukdom.